Vi testar 4G-routrar för att jämföra hur routrar klarar olika miljöpåfrestningar. Vi jämför proffsrouten LR77 med en konsumentrouter från Syxel. Vi utsätter dem för extrem värme. Vi utsätter routrarna för hårda prov. Vi stoppar in dem i frysen. Och vi prövar hur de står emot vibrationer. Det här är påfrestningar som är naturliga för industrirouten men som ställer till stora problem för konsumentrouten. Efter vibrationstestet så har de här wifi-antennerna skakat loss i konsumentrouten. Och de här antennkontakterna, de har muttrarna lossnat, så antennerna går inte att skruva fast igen. Läs mer om hela testet av routrar på vår hemsida www.induowireless.com.